Chitrinol otta, matetuo be, matetuo be se vuxo, matetuo o, chifiranol otta, rita grafen til funkunen. Jeg skal gjøre det med verdetabell, hvis du er der. Men jeg skal gjøre også det med vår miniregnere, grafregnere. Sen skal vi titta på funktionens nullställe. Vi skulle titta också på koordinaterna för minimipunkten. Så alltså vi ska ha en punkt x och y. Det här är positivt så betyder att vi har minimipunkt. Ska vi titta? Så om vi har x där, ska vi bara ta en penna där. X och y där. Så om 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och räknar vi nu då? När x är 0, den här är 0, den där är 0, så har vi 8. Så. När x är 1, jag räknar kanske där. 1 upphöjt till 2 minus 6 gånger 1 plus 8. Så har vi 1 minus 6. Negativ 5 plus 8 är det 3. Och sen har vi 2 upphöjt till 2 minus 6 gånger 2 plus 8. Då har vi 4 minus 12. Vad blir det? Det är 0. Alltså 8 plus 4 är 12 och det här är också 12. Det blir 0. Okej, den tredje, 3 upphöjt till 2 minus 6 gånger 3 plus 8. Då har vi 18. 9 minus 18 är det negativ 9 plus 8 är det negativ 1. Och 4. 4 upphöjt till 2 minus 6 gånger 4 plus 8. Så har vi 16 minus 24. Vad blir det då? 8. Negativ 8 plus 8. Då är det 0 också. 5. Är det säkert? 16 minus 24. Det är 8. Ja. Negativ 8 plus 8. Det är 0. 5. Så 5 upphöjt till 2 minus 6 gånger 5 plus 8. Så har vi 25 minus 30. Negativ 5 plus 3. Det är 3 igen. Och 6 förväntar jag att det ska vara 8. 6 upphöjt till 2 minus 6 gånger 6 plus 8. Ja, just det. 36 minus 36. Så ser ni att den upprepar sig. Det är så skönt med andragradsekvation. De upprepar sig bara. Okej, ska vi ta pennverktyg. Sen tar vi den punkten. Ska vi 0,8. 0,8. Oj, det var lite. Man ska flytta den. Okej, så får vi där. Hoppas jag. Så skulle det se ut va? Ja. 0,8. Den punkten. Så. Och sen 1, 3. 1, 3, den punkten. Så. Och sen har vi 2, 0. Där. Och sen har vi 3 minus 1 där. Sen har vi 4, 0 igen. Och så har vi 5, 3. Och sen har vi, hoppas jag, 6 och 8 som vi sa. Där. Om jag tar en funktion då, y är lika med den funktionen. X upphöjt till 2. Minus 6x minus i plus 8, förlåt, plus 8 är lika med. Så, den gick igenom där. Vill ni se i vår då exit, ska vara x upphöjt till 2
x upphøyd til 2 minus 6x pluss 8 er like med oss en draw. For sum auto. Skal vi ta sum in, så det blir lite større. Og sen tar jeg. Det ser ikke riktigt. Som ni ser der, det er nesten sum in. Vi tar lite større igjen. Enda mer større. Nå kan vi bare se litt inn. Så. Zoom. Og Windows kan vi. Initial. Vi tar den. Da er det bedre. Ok. Som ni ser nå. Den går igjennom 8 der. Hoppas jeg. Og det er exakt lika da. Den der punkten er 2, og den der punkten er 4, som vi hadde der. 2 og 4. Hvilka er funktionens nullställe? Så om vi skriver lite här nu då. Jag har fortfarande där. Vi skriver b nu då. B. Oj. Så. Vilka är 0, 0? Funktionen så har vi två stycken. X av 1 är lika med. Aha. X av 1 ska det vara. 2. Sen x av 2. Det är lite konstigt med GeoGebra. Det är första gången jag har använt den här. Och det är 4, den x av 2. Okej, och sen vi har C. Ange koordinaterna för minimipunkten. Det där är minimipunkten. Så jag ska ge koordinater här direkt. Vi har x som är 3. Och vi har y som är negativ 1. Den där är minsta som ni ser här också. Den där är minsta y-värde. Men koordinaterna de vill ha. Så det här är vår c. Ni vill skriva det. Det är c.